Lars, du är head greenkeeper på Tegelberg Golfklubb och återigen så hyllar spelarna banan. Vill du berätta lite om era förberedelser här inför vår stora PGA Championship? Ja, jag får ju tacka väldigt mycket för berömmet man får för banan. Det stärker oss väldigt och gör att vi vill jobba ännu hårdare och ännu mer. Och förberedelserna är ju att vi startar redan på hösten och förbereder inför detta de sista två veckorna intensiva. Och naturligtvis spelveckan väldigt intensiv. Det gäller att lägga gödning i rätt tid, se till så att det finns vatten. Värme kom ju så småningom som tur var. Därav att banan blev så grön de sista två veckorna faktiskt. Härligt. Tegelberg har haft en ganska lång resa hit. 2015 så var man under konkurshot och nu så är liksom greenerna bland de bästa man spelar på touren här. Vill du berätta lite om den här resan liksom från konkurshot till Europasuccé om man får säga så? Ja, alltså, som du sa, 2015 var det nära konkurs och varit med på hela resan. Började jobba här 2007. Och 2016 ändrade vi layouten på klippningen med hjälp av Kristoffer Wahlgren och bankkommittén. Vi, flera frivilliga, började jobba mycket här. Jag hjälpte till gratis för att rädda klubben. Och 2018 började vi med SKT. Och sen har det gått framåt nu till Letas under de här åren. Ja. Vad betyder det för klubben och er på banan att arrangera en sån här tävling av den här digniteten? Alltså det måste vara publicitet och så vidare. Det betyder väldigt mycket för oss. Ja. Väldigt stolta. Våra medlemmar blir väldigt stolta. Och stolta för banan och stolta för Tegelberga som pratas nu ute i Europa också till mig. Och vad är nästa steg med banan nu då? Nästa steg är ju EM för damer nästa år i juli månad. Och kan den bli ännu bättre än vad den är nu? Ja, i denna veckan har jag faktiskt banan i det bästa skicket någonsin har haft. Men det går alltid att förbättra. Så enkelt är det.